med nu, Fernando. Kontroll! Vi måste åka till matta 6. Blåbälten 70 kilo gör sig klar. Så Erik Svärm, Gael Gepil, Amir Ahmadi, Tobias... Så jag tar ner benet. ...Artin Kalleve, Fredrik Jönsson... Så jag ner, gör det tungt! Så jag, gör det tungt! Vi ska göra matta på matta 6. Bra! Jobba direkt där, jobba direkt! Bra, ta rygg! Fördel! In med hockarna, bra! Så här, där fick du dina 4 poäng nu. Ni måste hålla uppvärmningsyta så vi hittar er. Vi ska möta Claes Spik, Nacka Loj. En minut har gått. Vi kan bjuda på den där mankoängen, det gör ingenting. Så, ta ryggen igen. Ta ryggen igen. Försvara den armen. Fyra minuter kvar. Han tar tag i sin gi här nu. Där är hon. Håll han. Håll dig närmare. Språlla dig ut. Tre minuter kvar. Håll på dina ben. Håll på benen. Så bra. Såja. Bra. Där har du fått dina poäng. 2:30 kvar, Fernando. Vi kommer att ta av vilken annan insats. Så jag tar det huvudet. 100 kilo plus 100 kilo huvudet. You can also get ready. We're going to tell you just a few seconds. Såja, bra. Ta mount. Han är öppen. Ta mountet. Upp alla fyra, ta tag i ett ben, så är det. Driv ner! Hand med huvudet! 2 minuter kvar, Fernando. Driv med huvudet, Jun. Jag fick dina poäng. Du ligger under med 2 poäng. Kom igen nu, Fernando, jobba. Kvar. Akta ryggen! Ta ryggen! Så kontrollera! Få tillbaka hucken under fötterna! En minut kvar, kom igen! Men
Drygt en minut kvar. Drygt en minut kvar. Dra in huckarna under honom. Sing in huckarna. Gå på nacken, gå på halsen. Jun, chansa på halsen. Så, ta sig, ta sig! Passera! Trettio typ. Ta side, Fernando. Han är öppen. Vamos a ir, vamos a ir.